Lisa. Jag är nu mellan vårdinstanser. Jag befinner mig i ett ingenmansland från att ha arbetat inom Sveriges kommuner och landsting. Och inom HSI här. Så jag befinner mig utanför vården nu och har all rätt, tycker jag, att lite mer objektivt kommentera. Jag har ansökt 2 gånger förra året och även i år har jag ansökt om pengar till från Olof Palmes minnesfond. För att försöka skriva en artikel om jämförelsen mellan Sveriges vård från början på 90-talet när jag började min bana inom vården fram till nu. Ett väldigt stor utveckling av framförallt landstingsvården. Och jag har även sökt material här för kanske en månad sedan om... Jag har lagt ut någon video om det och visat lite om den palliativa vården här. Jag vill inte att ni använder någonting av det här, mina gamla kollegor eller ni som pluggar i Sverige, som någon slags referenser eller inför forskning eller när ni skriver avhandlingar eller kommenterar det. Det är högst privat egentligen, en dagbok för mig själv som jag tittar på sen. Och kanske för mina barn att se vad jag håller på med, och kanske någon som är helt utanför vården. Hela den här kanalen handlar om att växa, thriving efter ritual abuse. Och alla ni är nu under ett ritual abuse, alla ni som har en mobiltelefon och är uppkopplad till någon slags satellit eller någon fiber network, alla ni som håller på med datorer. För ni är liksom programmerade att ha en mobil eller dator. Så ni får inte, jag kan inte hindra er, men man får inte spela upp YouTube i föreläsningssyften och så om inte man har tillstånd, tror jag. Så ni får inte använda mina videos överhuvudtaget. Och därför skriver jag alltid copyright. Ni får inte ha dina undervisningssyften. Ni måste kontakta mig. Annars får ni betala mig som föreläsare. Och då kanske också det liksom kommer något så här, det fick inte du uttala dig om. Så jag är liksom, det finns ingen, jag har ingen så här sidobisyssla, har aldrig haft någonsin. Och det har jag sagt till mina arbetsgivare i Sverige, det finns ingen bisyssla. Ni håller på med så dumma grejer. Jag tjänar inga pengar på det här, utan det är för mig och mina barn som en dagbok ifall jag skulle dö. För så allvarligt är läget med droger, översvämningar och krig i hela världen. Och det vet ni, ni rika som har gått och satt er och äter godis och fredagsmys. Den litteratur, jag har inte, det har varit andra personer som har fått Olof Palmes minnesfondspengar nu. Så jag har inte fått det, varken förra året eller i år. Och jag har inte heller sökt någon annan minnesfond eller så, fondpengar. Så vi får se vad som händer med min egen forskning. Jag håller på med en egen forskning med andra dokument och skriver och så som jag har. Så här är bara ett litet axplock för att ni ska förstå lite hur jag tänker till mina barn Joel och Jona. Och kanske ni som tittar på den här kanalen som inte har någon sjukvårdsutbildning. Läkare och sjuksköterskor, ni är så kunniga så ni kan snacka. De pratar vi inte med, och inte undersköterskor heller. Undersköterskor och sjukvårdsbiträden är ofta värst. Ni tycker ni är så jävla coola. Så det tycker jag inte att ni ska hålla på med nu. Framför inte läkare och titta på det här, jävla skämt. Mm. Och jag säger det på svenska också. Därför att här där jag bor i Irland tycker alla att jag pratar ukrainska och väldigt nazistiska. Och tror liksom att ryskan och ukrainskan är, du är typ traveler. Och någon sigenare och utvecklingsstörd. Svenskan är inget nice språk. Blablabla. Jag fick Olof Palmes minnesfond för 3 veckor. Jag fick flygbiljett för att flyga till Daugavpils 1995 på våren. För att ha en arbetsplatsorienterad praktik där. Och jag gick runt på sjukhus och liksom bodde där i familjer och... Väldigt spännande. Så jag har redan fått flyg till Riga. Och sen åkte jag tåg genom hela ner till Daugavpils som ligger vid vitryska gränsen. Och gjorde studiebesök på, för handikappade
barn i Riga. Och ett sjukhus som var nästan som från 50-talet då. Det var på 90-talet, jag var chockad över den vård de gav, men det var väldigt intressant. Och det var 1995 och sen blev det någon sjukdom där. Jag vet inte om det, de sjukdomarna finns här nu till exempel i Irland. Det blev någonting, så det blev karantän på hela sjukhuset. Och då hade de ändå precis vaccinerat människor. Så det är väldigt intressant med Estland, Lettland och Litauens historia. Jag tror inte att jag är dum i huvudet. I alla fall, det lilla som jag har forskat i och kommit nära i mitt arbete här i Irland är motor neuron disease. Det är ungefär typ samma diagnos som ALS. Men jag tror egentligen mer att bara att det är ett annat namn för ja, för ALS. Men här med engelsk litteratur så säger man motor neuron disease. Och jag tror att man ändå får nämna författare och så här på YouTube. Så jag har två författare, Kevin Talbot och Rachel Marsden, som har skrivit om detta. De har även gjort någon liten figur där på. Det här är från biblioteket här i Trelide. Jag har gått och tittat på olika böcker. Motor Neuron Disease, The Facts. Väldigt intressant bok. Kevin Talbot och Rachel Marsden. Figure 1-1, The Anatomical Pathways Controlling Movement. Väldigt intressant. Page 3, Motor Neuron Disease, Amyotrophic Lateral Sclerosis Key Facts. Den här sjukdomen tror jag, eftersom ni håller på med för mycket besprutningar, flyttar vatten, bygger massa nya hus, håller på med att inte ta hand om soporna och håller på och sprutar ut droger och har liksom amfetaminlab, meth labs, bara öppet nu och dricker hur mycket alkohol som helst och det finns inga regler och naturskyddsverk och så verkar inte finnas och ni har inga samma regler med EU och ni håller på fortfarande med massa bensin och butangas och så vidare, vätgas och ni har gasläckor och bränder och så va. Så tror jag att den här motor neuron disease, amyotrophic lateral sclerosis, kommer tyvärr att bli väldigt vanlig. Det kommer påverka människors nervsystem och det kommer bli väldigt svårt för människor, framförallt barn, ungdomar och djur och äldre personer att ha ett fungerande nervsystem. Jag hittade även en liten intressant bok, Pocket Positive Guide to Dementia 2015. Hjärnan är ju en muskel, så ni håller på också att försätta både genom alkohol och drogmissbruk och tablettmissbruk genom benzodiazepiner och sömntabletter, människor totalt i, och genom boffning och kokain och så, i demens. För tidigt åldrande av hjärnan. Med total blackouts, och det hjälper inte att hålla på att säga att du har flashbacks efter några övergrepp om du har blackouts från droger och tabletter. Ni tar för mycket mediciner och tabletter. Så det finns en Pocket Positive Guide to Dementia 2015 och det är vad världen väntar. Och även kanske om ni tar för mycket vaccinationer. Ni kommer inte veta vad ni håller på med. För mycket blandning av föroreningar och för lite syre i luften. Och för mycket liksom heater och för mycket kylsystem, värmesystem. För mycket skillnad i luft när du går in och ut ur olika rum och köpcentrum. Sen har vi Brian Lawyer, Trinity Brain Health, When Someone Dies. Varför har ni slutat sörja? Det är likadant i Sverige som här. Jag tycker inte ni sörjer äkta. Det finns vissa som gör det. Jag tycker katolska kyrkan här gör det. Svenska kyrkan i Sverige kan göra det. Men annars har ni slutat sörja och ert hjärta, alltså den muskeln och hela bröstkorgen, är totalt stel av Adderall, Ritalin och upper track. Ni tjackar. Hur ska det gå när ni tar en överdos av heroin och dör? För det gör man som Janis Joplin och gänget som var 28 år. Sen finns det olika broschyrer här som är väldigt intressanta och det har med Irland att göra. Safe Registration and Your Personal Data.
Department of Employment Affairs and Social Protection. Safe registration and your personal data. Vad har du för personnummer? Varför håller ni på med typ människorov och koppleriverksamhet och klär ut er till varandra? Det finns bara du och du har bara ett enda DNA. Kolla historien tillbaka i tiden när man gör utgrävningar. De hittar alltid ditt DNA. Och det här säger jag i samarbete med en lärarkollega som jag har just nu. Som kan allting om historia mellan olika länder. Kan mycket mer än mig själv. Det här höll jag på att forska den 10/1/2024 och satt på biblioteket. Det är länge sedan nu, det är snart ett år sedan. Och nu berättar jag det här då för er på YouTube om jag nu kan sända ut det här. Det jag har lärt mig när jag har jobbat som living carer här på Irland är att man måste, och det är jag som säger det här nu då, se patientens och den boendes behov oavsett typ av psykosocial hjälp eller omvårdnads eller vård. Så oavsett vad den har för psykosocial hjälp eller omvårdnad, man kan inte vara generaliserad, man måste se den specifika individuella patientens eller den boendes behov, den familjesituation du kommer till. Och det kan ta kanske 6 månader innan du ens kommer in i den familjen. Och se hela dens historia, dens hjälpbehov, det är väldigt svårt att prata engelska hela tiden. Och kanske även andra språk om den är multikulturell. Väldigt viktigt att bo och leva i en familj. Och visa respekt. Som också min lärarkollega sagt när man kommer in i någons hus och rum. Och visa respekt för en annan människas kropp. Den 1/5 fick jag lite mer idéer. Det här var jag tänkt på inför det här YouTube-inlägget. Då tänkte jag på olika hjälpmedel som man skulle behöva. Och egentligen var det här förra året. Mer än ett år sedan. Vad kan man behöva för hjälp om man nu får, vi säger att man får en sån här degenerativ sjukdom när musklerna går tillbaka, förtvinar. Hjärnan, hjärtat eller hela kroppen och nervsystemet. Då kan man behöva, som kanske inte alltid finns här, silkes eller glidlakan. Det är väldigt viktigt så man kan göra lägesförändringar i sängen och underlätta för patienten eller den äldre eller den som behöver hjälp och är sjuk. Sen kan man behöva en luftmadrass. Alltså en sån här som är 12 timmars med luft i eller dygnet runt. Luftmadrass eller för lägesförändringar med luft, olika lufttryck. Så att du inte får sår utan att du och inte behöver vändas på så mycket. Och det finns olika, finns i Sverige. Och det är ofta olika företag som hyr ut detta. Och det är i samarbete med distriktssköterska, sjuksköterska eller vården på något sätt. Sen måste man hålla koll på huden. Och det är likadant för alla människor nu. Det är väldigt konstiga temperaturskillnader. Det är mycket kallare och mycket varmare på jorden. Så man måste hålla på med mjukgörande på olika sätt. Hitta sitt sätt att sköta huden som är det största organet. Där tar du in, det är väldigt svårt nu för tiden att ha såna här smärtplåster och liknande. Mediciner via huden och krämer. Därför att det är så liksom, efter covid och efter injektionerna så svettas man inte lika mycket. På samma sätt. Väldigt svårt. När man blir sjuk då, om man behöver hjälp, om man får de här muskelproblemen. Och det här har inte om du gör det med om du är en narkoman till exempel och tar droger. Men om du till exempel har Parkinson av dig själv. Eller liksom någon har tvingat på dig droger där du bor och det är svårt för dig att flytta dig. Eller du blir stel och du får demens eller du blir multisjuk eller kanske har någon sån här AML eller den här sjukdomen som jag pratar om. Då är det enormt stor fallrisk från när du sitter ner från fåtölj. Det är väldigt svårt för dig att resa dig upp. Och man kan också bli väldigt trött om man inte får i sig tillräckligt med näring. Du måste ha liksom kanske lite äppeljuice eller saft eller så. Du kan inte bara dricka urindrivande som kaffe och te. Du måste ha lite juice, lite saft, lite vatten. Kanske lite vichyvatten beroende på hur du kan. Du måste få i dig vätska, lite frukt, yoghurt, filmjölk och så vidare.
Annars så kan du bli så trött och få så lågt blodsocker om du inte har regelbunden kost när du sitter. Du måste ha lite lägesändring och att det kan också bli att du blir desorienterad som gör att, att du till exempel att du blir så rastlös att du får restless legs så att du vill resa dig upp och gå. Man kan inte bara sätta en dement patient eller en patient i en rullstol eller stol och tror att den bara kan sitta där en hel dag. Man blir väldigt, det blir tryck på musklerna och på nerverna. Sen är det också de här personerna som behöver den här vården och hjälpen. De kan inte ha för många människor runt omkring sig. Det är därför det är väldigt bra att ha en live-in carer. Någon som bor i hemmet och hjälper till. Men då med sekretess för den patienten. Och den patientens behov. För man kan inte byta av med för mycket personer. Det blir avsked. Den kan ha förlorat sina anhöriga. Den kan ha förlorat sin man eller fru. Och den kan behöva då liksom att det kommer någon som hjälper till utifrån. För den kan ofta ha en sorgeprocess. För mycket avsked och för mycket byte av personer. För mycket olika intryck och för lite fasta rutiner. För mycket olika kanske hemtjänstpersonal. Och för mycket folk som springer gör mycket förvirring och gör att de här personerna mår mycket psykosocialt dåligt. De måste ha trygghet och ha ett safe house runt omkring sig med rutiner. Men inte rituella övergrepp. Inget som gör att det blir ångest runt det. Det kan också vara personer som behöver två personer som vårdar och inte bara en. Man står i beroendeställning som om man är ett barn. Och det måste man tänka på. Det kan vara att du får covid själv. Jag var isolerad här under juli 5 dagar för covid. Och du blir enormt i beroendeställning till andra. Du får jätteont i kroppen. Du kan inte gå ut. Du får ont i halsen, jätteont i huvudet. Och du behöver att någon kommer utanför dörren typ och ställer mat. Så du kan sen kan öppna dörren utan att smitta. Ni kommer få den här typen av covid, mycket svår covid, med mycket ångest och oro och ni kommer behöva isolera er i 5 dygn. Jag testade positivt och jag har då varit här ganska länge och jag är vaccinerad och så. Men det är svårt när man kommer och har bott mer än ett år i ett land, då får du ofta det landets covid. Riktigt, riktigt djup, svår covid med lång liksom, fortfarande liksom, trötthet efter det. Ni kommer behöva isolera er 5 dygn. Det är så. Och det är HSI-rutiner här på ILA. Risker efter covid med social distance och domestic abuse. Om du då inte har snälla människor runt dig utan du måste ligga där och är beroende av någon. Är att du får en fettkropp. Du liksom slutar få i dig riktig näring och du har bara sötsockerbehov hela tiden. Vitt mjöl, socker och man kan äta socker och söt till döds. Du kan bli helt beroende av socker. Du behöver socker. Det behövs för att omvandla till fett och liksom hela metabolismen i kroppen. Men du kan också äta socker till döds. Så du bara blir en stor socker och liksom du har nästan ingen blodcirkulation. Socker påverkar de små kapillärerna och blodkärlen och du kan då få liksom typ, ja, det kan tänka med att kroppen ruttnar om du bara äter socker hela tiden. Det är en misstanke hos mig om att människor inte har en fullt fungerande vagusnerv och du kan läsa om vagusnerv. Om du har en icke-fungerande vagusnerv som ska slå till när det liksom blir matsmältning. Om du blir utsatt för, när du blir trött som liksom ska lugna ner med parasympatikus i kroppen. Om du inte har en fungerande fullt vagusnerv som jag tror nu att en del covid-vaccinationer, jag är absolut för covid-vaccinationer, men både covid-19-sjukdomen och kanske lite andra infektionssjukdomar och trötthet och även kanske diabetes och även en del, man får för mycket covid-injektioner. Så tror jag att det ger påverkan på vagusnerven. Det du får då är ett väldigt otäckt blodsockerfall. Du måste äta jämna måltider, du måste få i dig näring. Du måste få syre, luft, promenader. Även om du är rullstolsburen så måste du kunna komma ut. Du kan inte sitta inne hela tiden och du måste ha lägesförändringar.
Du kan få ett snabbt blodsockerfall och måste få i dig typ dextrosol eller någonting snabbt för att få upp, eller någon saft eller så. Då måste du kunna svälja. Den här covid som är nu, du kan nästan inte svälja. Du får som ett stort köttsår i halsen. Och jag skojar inte, i matstrupen här. Mitt håller på att fullständigt gå över nu, men du får en fruktansvärd andräkt av den här covid som jag fick i juli. Och du får som, du kan nästan inte svälja. Och jag tror inte riktigt att det hjälper att få dropp eller någonting, eller någon pegg eller sånt. Utan du måste lära dig försiktigt att svälja. För det är som ett stort köttsår här inne av den här covid. Och det är väl känt här. Du kan, när du får det här blodtrycksfallet och blodsockerfallet, kan du inte tänka adekvat. Väldigt lätt att ha liksom bli fel med sms, mejltrafik, för snabba beslut med aggressivitet. Kanske att du har någon sexuell kontakt som inte du har tänkt igenom. Mycket försämrad perifer cirkulation. Du kan bli blek och glåmig i hyn så du nästan ser ut som något liksom grått spöke som vandrar omkring. Särskilt om du inte är ute så här i solljus och får vitaminer och D-vitamin. Du får en mycket försämrad psykisk kognitiv förmåga av den här icke-fungerande vagusnerven. Och du får en fruktansvärd fatig som är det största känt i palliativ vård. Fatig. Det är ett franskt ord och det är en total uttrötthet. Och det hjälper ingenting hur mycket du vilar, hur mycket du än sover. För du måste liksom ställa om hela ditt liv för att skydda din vagusnerv som du har i din kropp, som är väldigt stor och går uppifrån kraniala nerverna här och ner i, ända ner till typ urinblåsan och underlivet och styr din sexuella funktion. Det är inget att leka med det här. Du kommer inte kunna föda barn heller om du håller på så här. Och håller du på och ståkar och bara sitter med en mobil hela tiden, ja, då kan du räkna med att din vagusnerv och dina fingrar kommer fastna som med någon liten stel pinne. Och håller du på att titta bara på CCTV-kameran hela tiden, good luck! Du kommer att ruttna och dö i en stol, eller soffa, eller säng. Ombildning av muskler till fett blir det om vagusnerven inte fungerar. Tyvärr. Du blir en fettklump. En barbapappa. Inte så kul. Men barbapappa är söt. Och till slut blir det ett hjärtstopp. Ett hjärta av fettceller som inte kan slå. Och du blir väldigt liksom låg och deprimerad och psykotisk. Låga lite schizohållet. Vet inte vem du är. Låga emotioner. Liten emotional body med typ bara skrik och jag ska. Och inre spinning thoughts. Jag får panik. Typ så. Du har inget lugn och det hjälper absolut inte med antidepressiva mediciner. Nej, det här är en livsstil. Det hjälper inte bara att gå ut och gå i någon hetsstress och sen gå och lägga dig som en padda med mobilen och hålla den så här och kolla på Netflix. Du får försämrad syn, hörsel, känsel, lukt och smak. Alla fem sinnena. Ledsen att säga. Det påverkar, det vet ni, med covid. Och nedsatt hjärtfunktion, puls och hjärtat slår på sparlåga och du tycker att du är vältränad men du har typ bara 40 puls. Det är inte så jättebra. Och det är svårt att känna pulsen nu för tiden på folk. Det kan hjälpa med marigold herbs. Det är ett hemligt tips till en som rafsar och krafsar och är omnämnd idag på min YouTube. Den 2/6/2023, förra sommaren, det gäller att du har ditt minne kvar också, hjärnan är en muskel och du ska bara, kan inte gå i terapi hela tiden, du måste kunna komma ihåg själv, du kan inte sitta och skriva ner allt. Då vågade jag anmäla missförhållanden i vården, allmänt. Det har jag gjort hela livet, men den 2/6/2023, förra året, så vågade jag anmäla missförhållanden. Vi får se vad som händer med det. Den 10/1/2024, då vågade jag börja anmäla våldsamhet. Alltså våldsamma personer, för man blir ofta våldsam om man inte tar hand om det här. Det är inte säkert man är någon liksom kriminell brottsling, utan du blir våldsam. Så i början på det här året så började jag anmäla sådana domestic violence. Good luck med den här informationen. Det kommer komma mer, för jag forskar nu. Tackar!